Jaha, nu är vårbruket igång för fullt här. Vi börjar spra i juni. Det började igår, fortsätter idag. Kommer då i såna här storsäckar som man inte ska gå under. Jag fyller spridarna nu. Vi har 50 kilo i varje sån sträck där. Jag ska gå och tömma det sista där. Då var den fyrbara för nästa spridare. Då har vi gått till spridaren. Spridare rymmer då 1300 kilo. Det är 1000 för början upphöjt till 1300. Vinga, rostfria tallrikar med vinga på som kastar djurningen 12 meter. Sprids med kraft utav. Det är då görningen här. Det är kolsljuset som också kallas. Kommer då i 750 kilo säckar. Och det här är NS27-4. Och det är paketerat den 25/3. Ja. Det är två tallrikar på den här. Och i bak sitter den här rostfria gör så att det blir fyrfaldig överlappning. Nu ska vi se. Inuti ser det ut som en dator. Där jag har i nuläget vissa kilometer. Där krävs det inte. Hur många kilo på hektaren ska lägga, hur många meter han sprid och så vidare, så att ja. Nej, men jag skjuter börja sprid, så får vi se därifrån, så jag har brutit här tills jag kommer ut på åken. Jaha, då är vi ute på fältet här då. Det här är faktiskt en rågvete, jag såg det i en video här i höstas.
Eller höstvejt är det ju. Jag sa det ju höstvejt. Så ska få sin hjulning nu. Då startar han med den knappen här nere där. Då stoppar han med den. Jag måste ha kraftigt taget igång, men han börjar inte spå ut för jag har satt igång nu.
idag, men får se om det blir bättre nästa gång. Får jag nog sluta filma, det är lite mycket att tänka på just. Vi får se nästa gång.